Hej, jag heter Carl-Johan Markstedt och är en av författarna till Svenska Impulser för högstadiet. Vi tror att eleverna lär sig bäst när de både får arbeta med en tryckt bok och ett digitalt stöd. Därför har vi tagit fram en lösning där du som lärare inte behöver välja om du bara vill arbeta med en tryckt lärobok eller helt digitalt. Med Svenska Impulser får du både och. Till den tryckta läroboken finns ett digitalt komplement som förstärker, fördjupar och förenklar undervisningen och arbetet i klassrummet. I Svenska Impulser digitalt finns förslag på hur du kan inleda arbetet med varje kapitel i läroboken, förslag på arbetsgångar genom varje kapitel, självrättande övningar på olika nivåer och kortare avstämningar som gör att du hela tiden kan följa elevernas utveckling. Lycka till med din undervisning i svenskan!